Uppgift nummer 7. Skriv med hjälp av ett prefix. Så här, så har vi A. Det är ju, effekten är 3 gånger 10 upphöjt till 6 watt. Så här. Och det är en formelblad. 10 upphöjt till 6 betyder miljon. Och det betyder mega. Med stort M så. Så vi skriver den här nu då. 3 megawatt. Den här är exakt samma som den där. B. Tiden är 5 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 3 sekunder. Och 10 upphöjt till negativ 3, det är 0,001 eller kan man säga tusendel. Och tusendel, den här, man kan skriva som milli. Milli. Och det skriver man så här 5 millisekunder, ms istället. Mm.